Man blir ju lite som en detektiv. Så fort man är någonstans så frågar man, har ni någonting som är över? Jag jobbar ju som möbeldesigner och har ju kontakt med olika i branschen. Och vi har pratat om det fanns möjligheter att alltså, se på möbelproduktion på ett lite annat sätt. Det skulle vara bra att hitta ett projekt där vi kunde använda oss av våra tankar. Att använda material som var mer spill som blir över från produktion. Så då började vi titta på byggprojekt som hade hållbarhetsfokus. Och hittade då Hyllie Terrass. Vi sa, vi har en idé. Hur har ni tänkt med möbleringen, med inredningen? Så utifrån den diskussionen så fick vi liksom en rätt så bra kontakt med hur kan vi göra det här tillsammans. Och det här, det hade jag nog inte heller tänkt. Nej. Att det är så pass välbevarat och så rejält. Ja. Det här var ju en överraskning för mig också. Att titta på det med andra ögon och se vad har vi egentligen. Ja. Man går ju på, de här har ju legat i hisschakten. Det fanns en öppenhet och en vilja att göra en förändring och att våga göra det på ett annat sätt. Det finns liksom någon slags respekt för var och ens olika kompetens inom det här som gör att vi kan komma vidare. Hur kan vi lösa det här och hur kan vi hitta material och hela den diskussionen. Det har inte varit enkelt, men det har ändå varit smidigt. I think that it brings quality to people's lives when you have that nature close to you. Not just as a plant that you right next to you on your table, but it's actually more like a place you can go to and be in. You can work and you can take a break, come out in the green and just be part of the world and the nature and this beautiful place. The facades that you see is basically the load-bearing structural facade. We didn't put stuff on it to kind of make a skin to make it nice. So it's a very authentic materials that we use. In terms of sustainability in our architecture, I think they've been carrying the flag in that sense. Because as architects and designers, of course, we will always try to push it in that direction. But if we don't have a client that is interested in that, you can go nowhere. Hyllie Terrass är inte bara en klimatsmart byggnad, det är också en hälsocertifierad byggnad. Ett pilotprojekt där vi verkligen försöker minska vår klimatpåverkan. Dels är det viktigt för branschen att ställa om till ett mer klimatanpassat byggande och minska vår stora klimatbelastning som branschen står för idag. Det är inte nytt för oss att samarbeta, men det är nytt för oss att samarbeta med helt nya skrå så att säga. Vi har ju sällan samarbetat med möbeldesigner för att återbruka spill. Vi har sällan samarbetat så tidigt med arkitekter för att hitta optimala klimatsmarta lösningar i byggnad. Kör vi samma gamla hjulspår så når vi också samma destination, så vi måste bryta det för att ta oss vidare till nästa steg.